Det tror jag ska bara ägna mig åt musik ett tag faktiskt. Det är, musiken ljuger aldrig, va? Den är alltid ärlig på något sätt. Stockholmare, 10:30 på onsdag, här i kanal 5. Tänk att den här jättestora ängen är som internet då. Okej, kan jag få dina nycklar? Mm. Det här är som en sajt nu, säger vi. Hämta nycklarna. Nej, det är inte så lätt att hitta dem, precis som det kan vara på internet. Men det här som Spray kommer in i bilden, för Spray, de hittar det du söker. Spray är som en trollkar som hittar. Prova Sprays nya sökmotor. Robert är arbetsnarkoman. Läkarna har sagt åt honom att ta det lugnt. Just nu lyssnar han på 30 minuters avslappnande musik från MP3-spelaren i sin Siemens SL45. Dessvärre är Siemens SL45 också en mobiltelefon. Tyvärr, Robert. Doktorns ordination. Be inspired, Siemens. Hi, I'm Janet. And I'm Hephaestus. Hi, how long have you been Hephaestus, Pa? Now, who is your daddy? Forever, I guess. Do you still cha-cha? I am not Hephaestus. So? I am Hephaestus. Viva Color från Vella ger ditt hår upp till 30% mer glans och 100% mer uppmärksamhet. Prova nya Viva Color i den praktiska Twist & Color-flaskan. Enkelt, snabbt och färgstarkt. Vella. Beautiful hair needs an expert. Nyhet från Vella. Viva Pure Red med pentarubin. Mycket modigare, mycket rödare. Dags för Nicolas Cage och Meg Ryan i det romantiska dramat Änglarnas stad. Hon trodde inte på änglar, för hon blev förälskad igen.